Vad kör vi för bil idag, Rick? En BMW iX3. Vad är det för speciellt med den här? Det är väldigt mycket BMW. Bara bakhjulsdrift? Ja. Billig är den här, då vill jag att den här ska vara billig. Då vill jag att den ska kosta 399 000. Jag tror 769 tror jag. Det är korkat. Ja, det var korkat. Det visar att det är en gammal konstruktion som man har byggt vidare på. Lyssna nu. Oj, då lät det lite. Då lät det. Den kanske är skitrolig på banan. Åh, så på krukan nu så drar med G-meter och grejer. Vad fan, ja. Kom igen. Oj, oj, oj vad den slänger. Utanför G-mätaren. Ja, G-mätaren räcker inte till. Den räcker inte till. Vad fan ska man köpa den här för? Förlåt. Gillar du BMW? Vänta ett år. Välkomna hörni. Förnuft och känsla. Ytterligare en vecka, ytterligare en bil, ytterligare en underbar dag. Ja, december. Ja, vi spelar in det här i december. Vi står här nästan i kortärmat. Helt otroligt. Vad kör vi för bil idag, Rick? En BMW iX3. iX3. Det är alltså BMWs andra helelektriska bil genom tiderna. Byggd i Kina. Tror du att den är sportig? Nej. Varför inte då? Jag tror det är en BMW, den ska vara sportig. Ska den vara sportig? Ja. Ja, då kanske den är sportig då. Den har hela 260 hästar. Oj, det var inte dåligt. Nej. Bara el. Bara el. Ja. Och den ska utmana Polestar och Volvo, kanske Audi E-tron. Ja, då får den jobba lite. Då får den jobba. Ja. Vad är det för speciellt med den här? Den har bakhjulsdrift. Det är väldigt mycket BMW. Bara bakhjulsdrift? Ja. En SUV med bara bakhjulsdrift? Det är tufft. Det är som lite Det tror jag vi har pratat om förut. Det är som jänke-pickup ungefär. Jag tror vi har pratat om det förut. Ja, du har svårt med det. Ja. Jag vet. Det här är alltså en mellanklass-SUV med bara bakhjulsdrift. Ja. Bra början. Nu tycker jag vi kör på den här. Vi måste kolla igenom den lite grann först. Ja, vi kollar lite. Grillen är det man ser att det är en iX3. Ser man på det här blåa, snygga. Och så ser man på den här konstiga plastskölden här som istället för en vanlig grill. Varför har inte den här gigantiska grillen som de andra? Är det för att det är en elbil och inte behöver den? Nej, det är absolut inte så. För de elbilarna som kommer, de kommer att ha den här stora fantastiska saken. Det är för att de inte ville bygga om vanliga BMW i3. Jaha. Men, det här är blått här. Det är mycket blått. Blått är alltså elbilar. Nu ska vi se här. Det här hade du kunnat öva på innan. Någon drog inte upp spaken till så mycket. Så där ja. Jaha. Här. Oj, intressant. Ja, nu börjar det bli riktigt intressant. Ja. Eller hur? Man ser ju ingenting. Och det här är alltså Bayerische Motorenwerke. Är det ens något där under? Nej. Vet du, var sitter motorn någonstans? Ja, men kan man inte stoppa ett bagageutrymme där? Jo, men det är just därför. Det här har man ju tagit en vanlig BMW i3 och sen så har man gjort en elektrisk. Och då fick man stoppa in alla elprylar, konverters och grejer och värmepumpar här. Så man har inte ens plats för en laddsladd. Ja, det var korkat. Det var väldigt korkat. Ja, det var korkat. Det visar att det är en gammal konstruktion som man har byggt vidare på helt enkelt. Konverterat. Blåa, snygga trösklar och sen så lite fräsiga fälgar. Och vi har också lite blått här. Här normalt finns då avgassystem. Så har man istället lite gärna snygga Venturi-grejer här så det ska bli bra marktryck. Det är sportigt. Det förstår man att det behövs verkligen. De hastigheterna som den här bilen kommer att komma upp i. Jag sitter i den här jätterymliga bilen och slår mina ben i stolen framför. Därför att du har suttit och fläskat där framme först. Jo, men... Ja, nej, men jag sitter ju som en chaufför sitter så sitter man ganska bra här. Ja. Om man sitter och sover så blir man inte så bra. Nej. Ja, men det är lite lågt baksäte men det är ändå rätt mycket rymd och så. Tycker jag. Det är helt okej. Det finns mycket sämre baksäten i klassen. Gör det? Ja, alltså Volvon är lite mindre i alla fall. Okej. Vad är det här för knappar då? Det är värme. Ja, titta på fan. Ja, den har mycket extra utrustning. Det är trevligt tycker jag när de som sitter bak får en riktig display och så, det gillar jag. Det gillar vi. Ska vi se bagageutrymmet också? Ja, gud vad intressant. Kolla hundkompatibiliteten. Ja, här får ju hundarna plats, det är väl inga konstigheter. Nej. Fan är den här helt integrerad? Nej. Ja, det där. Här borde du gilla. Och här finns det då plats för laddsladd och lite extra seriösa saker för att förankra last. Ja, men det är ett stort, bra utrymme. Helt enkelt. Jag vet inte. Ja, det är jättebra. Jävla mellanklass-suvar alltså. Den är bra. Man behöver inte större än sådär. De flesta. Bakhjulsdriven. Ja, det är en annan sak. Den byggs alltså i Kina. Så. Därför att man tror då att
Kina är den största marknaden för elbilar. Och det är väl också så. Även om de skulle behöva lite elbilar där borta. Det säljs mycket elbilar där borta. Lite smoggigt. Ja, de behöver verkligen det. Definitivt. Så de kan fortsätta bränna kol för att göra andra saker. Just det. Men då kan man köra vi ska inte säga något, vi gör väl det också. Ja, vi är ganska duktiga på att inte bränna kol. Men den här bilen då. Det här är ju BMWs andra elbil. Det är så jobbigt när vi provkör BMWs. Det fokus försvinner alltid från bilen till hur du pratar. Ja, sluta med det nu. Ja, okay. Du har hakat det där en gång nu. Det här är i alla fall BMWs andra elbil genom historien. Den kommer alltså 7 år efter i3, den lilla cykelbilen. Och det är jättekonstigt att BMW var ju först egentligen med bland de här stora tillverkarna att bygga elbilar. Och sen så kommer man då nästan sist med nästa omgång. Och den här är ju då lite... Den är inte en state of the art kan man säga. För den är ju en helt vanlig bensinbil, dieselbil som har byggts om. Varför gör då inte de stora det? Istället för liksom, okej, vi tar ut motorn och stoppar in ett batteri. De har varit rädda tror jag. De var rädda. Hur mycket ska folk köpa elbilar? Vi bygger, det här blir billigt, det här blir enkelt. Vi gör en halv satsning. Ja. Och så kan man tillverkningsprocenten upp och ner på hur många som är elbilar och hur många som är förbränningsmotorbilar kan man justera eftersom. Man vågar inte satsa fullt ut på det. Och därför kommer man också efter lite grann. Det här är liksom, tror jag, det här är en parentes faktiskt i BMWs elbils vända här, eller? Ja, det ska vända. Det som också är konstigt med den här bilen, det är att den är bara bakhjulsdriven. Det är ju en är den bakhjulsdriven? Japp. Nej. Jo. Bara bakhjulsdriven? Exakt. Så att den här bilen den här kommer inte att säljas i USA. För i USA säger man att då vill folk i alla fall ha fyrhjulsdrift. Men vem vill ha en bakhjulsdriven SUV? Vem har sagt, fan jag skulle vilja ha en bakhjulsdriven SUV? Det är liksom min nästa bil. Ja. Alltså, fick jag drömma fritt. Ja. Då skulle det bli en bakhjulsdriven SUV. Exakt. Men andra sidan så är det ju lite korrekt för BMW. För de har ju liksom, det har ju varit det bakhjulsdrivna märket. Jo, det är det ju. Ja, men jag tycker att det är skitkorkat. Ja, det är korkat. Men de säger att det är för att de ska hålla ner energiförbrukningen. Bara en motor. Ja, men låt då människan som sitter i bilen välja. Vill du ha lite längre räckvidd, stäng av fyrhjulsdriften. Det är vikt också. Det finns ju en sån här knapp. Vikt och kostnad. Stoppar in en men till... hur billig är den här? Då vill jag att den här ska vara billig. Då vill jag att den ska kosta 399 000. Jag tror 769 tror jag den kostar. Det är dyrare än Volvo 640 eller Polestar och så vidare. Och den är tvåhjulsdriven. Ja. Det låter ju som kanonköp. Och den har bara 260 hästar också. Va? BMW SUV som är lite outdated när den kommer. Yep. Det är en SUV som är bakhjulsdriven. Yep. Som har mindre hästkrafter och är dyrare än motsvarande Volvo. Eller Polestar eller vad du ska ha för någonting. Ja, exakt. Och men det och dyrare. Ja. Men den är samtidigt också, det är en rymligare bil än Volvo. Du får nog säga något positivt om den här. Den är rymligare, den är en större bil alltså för baksätet och bagageutrymmet än Volvo till exempel. Hur fan blir det en SUV när man kör bakhjulsdrivet bara? Blir det bra det verkligen? Ja, det får vi kolla på banan. Ja, det ska vi kolla på banan sen. Alltså, det blir väldigt... Ja, där kommer det kanske vara jätteroligt. Där är katten igen. Den där jävla katten. Ja. Alltså han bor här. Han bor här. Men han får inte gå runt på vägen sådär. Nej, och så kanske han inte hör vår elbil. Nu ska vi se. Det var så. Så kan det vara. Kolla här nu, det finns sportknappen. Lyssna nu. Oj, då lät det lite. Då lät det? Ja. Det lät ganska sportigt, eller jag vet inte, vad lät det? Ja, det lät... Jag vet inte. Vad tycker du om accelerationen då? Ljudet överdumpas av rädslan av att vi kör för fort. Jag skulle vilja säga så här att jag tycker den ser fin ut inuti. Ja, den känns precis som vilken vanlig bil som helst. Ja. Och det gillar jag. Jag gillar den här infotainment-grejerna. Ja. Alltså den känns välbyggd. Alltså, du vet ju vart den är byggd, som det sa jag här nyss. Kina. Ja. Känns det som att den är liksom en kinesisk tvåhjulsdriven SUV som är dyrare än alla andra. Inte alla andra, e-tron är dyrare. Ja, men den är väl för fan fyrhjulsdriven. Ja. Det är jätteskojigt faktiskt BMW just nu att de... Jätteskojigt. Jo, det är fantastiskt att BMW som står för... Okej, ska jag ha två saker samtidigt? Som står för motorer
Bayerische Motorenwerke. De har lagt ner, eller ska lägga ner all tillverkning av sina fossildrivna motorer i Tyskland. Swish, bort med dem bara. De ska byggas i England och Österrike tror jag. Så att i Tyskland ska man bara bygga elmotorer. Alltså man drar ihop den här elbilskompetensen och den ska finnas i Tyskland. Så de gör ett jättestort liksom omställning av hela företaget och bygger om alla fabriker. Och så är det lite konstigt att den här då är Kina-byggd. För jag tror beslut på den här togs för några år sedan när man inte visste hur det skulle gå. Och sen sitter man med den här produkten idag och jäklar vad hände egentligen? Var det så smart att vi inte byggde någon elbil på en gång? Ja, nu sitter vi med den här. Och så laddar man i jättemycket utrustning. Den här är väldigt välutrustad för pengarna om man nu kan säga så. Så att prislappen som är avskräckande är inte riktigt lika illa när man tittar på hur mycket utrustning man får. Hörru du, ska vi testa hur den är på banan istället och se innan vi dömer ut den helt och hållet? Den kanske är skitrolig på banan. Ja, men det är konstigt att BMW ändå bygger den här ganska långsamma SUVen med 4 bakhjulsdrift bara. Ja. De ska ju stå för jag fattar körglädje. Jag fattar inte överhuvudtaget. Ja, vi åker till banan. Ja, vi åkte banan. Sportdisplay med en hjälm som symbol. Sitter vi i våran 200 hästars jättesuv med bakhjulsdrift. Och så på krukan nu så drar jag med G-meter och grejer. Vad fan, kom igen. G-meter, vad är det mer då? Vi har varvräknare också. 16 000 varv. Jag gillar inte att ni sätter i sportgrunker i en bil som är totalt osportig. Det vet inte du än. Den kanske är det är sant. Sportig. Nu tog jag ut någonting i förskott här. Ja. Nu, utan alla system. No systems. No systems, bara jag. Bara du. Och det känns... System Alrik. Systemet Alrik. Tror vi får ett systemfel här nu. Ja, det är väldigt stor risk för systemfel. Oj, vad mjuk den var. Ja, den är faktiskt mjuk och härlig. Är det härligt det när man ska köra ban? Nej, det känns vad svår den var att få... jag vet inte. Oj, det ligger en massa skit här i dina jävla kläder. Oj! Oj, G-metern slog i taket. Ja, det gjorde den faktiskt. Den känns väldigt hög samtidigt som den har mycket vikt långt ner. Den väger väl 2,2 ton någonstans där. Oj, vad den slänger. Oj, gud, vad fort du kör nu, Alrik. Det här är inte bra. Jag tycker inte det. Jag kör långsamt med det. Nej, kör vad fan. Oj, det var lite gräs. Det bjuder vi på. Ja. Då ska vi se om det skulle ju vara förvånansvärt om du höll det på banan ett avsnitt. Oj, nu drog du något lite där, känner du? Ja, Snart drar den igen. Här, titta, nu drar den igen. Nu lägger den sig i crash mode. Det gör den alltid när du kör. Ja. Kraschläge. Den litar inte på mig. Men man får inte krascha snabbt. För den tog 25 sekunder på sig att stänga den där. Ja. Det får vara en jävligt långsam krasch. Ja. Håller du jämnt gaspådrag där? Nästan. För den tuggar. Ja, jättekonstigt. Den vill inte leverera så här sportig körning. Nej, men varför har den en G-mätare? Ja. Jävlar, det här känns inte alls bra. Det känns inte bra. Tycker du inte? Nej, det känns... Men den har ganska mycket fjädringsvägen då. Så den jobbar. Men den är liksom... Det känns som när den kommer tillbaka så känns det som att den... Men, alltså, nu är det samma... Jag vet inte vad jag ska tycka. Slutar jag med det här. Ja, sluta med det här nu. Ja, det är dags. Vi sätter en... varvtid oss. Det är dags för Förnuft och känslas egen The Stig. Erik Karlsson. Oj. Akta granen. Granen ska vi inte köra på. Utanför G-mätarens... Ja, G-mätaren räcker inte till. Den räcker inte till. Det är en sådana krafter här. Det är sådana enorma krafter. Jag försöker få till en lite längre sladd. Ja, det är den vill inte bra, det men den riktigt. vill inte mer än så. Den är inte sportare än så helt enkelt. Nu... Den ger mig en olustig känsla. Klara, färdiga, gå! Det var faktiskt en liten kom igång-stånk var det, men sen var det inte så snabbt efteråt. Och så blir det lite hackigt. Ja, det är bra, man ska låta mycket, då går det fortare. Ja, det... Oj. Kände du den? En liten retur? Retur, mitt i, det var proffsigt. Ja, tack. Och de här mätarna är ju väldigt skoj att se på i alla fall.
Flick! Scandinavian flick! Flick! Jag trodde du skulle köra rakt fram där. Hej då! Men fan, här är full kontroll. Oj. Och så dubbeldipparen där. Och den vill inte vara med på det här. Och så drog den åt till vältet. Ja, och så är vi på kraschläge. 40 sekunders läget. Den är faktiskt, jag tycker... Kom igen nu! Va? 48,70. Va? Det är ju helt jävla otroligt. Det är jättebra. Den här imponerar vad det gäller. Alltså den är det är bättre. inte roligt. Men det är 48,70 i de här förhållandena. Det är jättebra. Alltså den är imponerad. Den är mycket Eller mycket är det bättre. jag? Är det du? Är det min... Att du kör bättre nu än vanligt menar du? Ja. För du är alla tider är trots allt dina tider. Så det har du rätt i. Du jämför det med dig själv hela tiden. Ja. Men man kan ju alltid bli bättre. Ja, det är det man ska försöka bli. Man måste ju utvecklas som person. Ja. Lära sig av sina misstag. Ja. Det gör ju jag. Ja, hela tiden. Gör aldrig om samma misstag två gånger. Nej. Det skulle aldrig jag göra. Det finns inte på kartan. Ska vi fråga regissören om han är nöjd och glad? Är ni nöjda och glada? Hur håller kvalitetskänsla? BMW har höjt interiören i flera modeller med arv från 7-serien. Banka och slå, göra sådär typiskt biltest. Jävlar, jag trodde det sprack. Helvete, vilken tur att den här. Det lät som ett sprickljud, känner du? Jag hörde. Jag trodde du fick ont i handen. Nej, men det var bara för att fejka ifall att jag hade haft sönder någonting. Ja, men jag tycker den känns välbyggd, men den är inte lite hypermodern. Nej. Men välbyggd och bra. Jag tycker inte den känns supergedigen. Alltså den är helt okej. Den är helt okej? Ja, helt okej. Ja. Slå till eller leta vidare? Ja. Jag har ett jätteenkelt svar på den frågan. Ja. Och det är leta vidare. Exakt. Alltså, vad fan ska man köpa den här för? Förlåt. Gillar du BMW, vänta ett år. Den här kommer komma i kanske april till Sverige. Och beställer du nu så kommer du få den då ungefär. Och gillar du SUVar, fine. Och gillar du BMW, fine. Men en bakhjulsdriven SUV med nej. Den är lite en parentes i BMWs elbilsvärld, säger jag också. Ja. Den är i och för sig, de har stoppat in batterier och elmotorerna som är mer energieffektiva än i lilla i3. Så att de har tagit ett tekniksteg, det har de gjort faktiskt, det syns ju inte. Men den är energisnål med tanke på vad den gör. Och vad sa de? De säger att 93% av energin ger framdrivning i den här bilen, så att den är ju snål. Betyg? Jag såg den därför att den inte är så modern som den nya kommer vara om ett år. Den här kommer kännas jävligt gammal om ett år. Ja. Okej, betyg? Jag sätter på mitt ha-begärsbetyg, känslobetyget sätter jag en 2. Mm. Den är ju eldriven och stor och energieffektiv och rymlig, och hästkrafterna räcker för all vanlig vardagskörning. Ja, den var ju snabb. Den var snabb, ja. Den var snabb. Ja. Man tycker att den har ju, sackar ju kanske 150 hästar mot Volvon, men det spelar ingen roll tycker jag för vanlig vardagskörning. Men den får bara en 6. En 6. Mm. Ja, det är dåligt för att vara en elbil för dig. Ja, det är bra. Du, nu drar vi och käka, för jag håller på att brinna av hunger. Ja. Vad blir det då? Vad kan du bjuda på? Jag är typ sugen på att stoppa in med en pizza. Det är inte så tyskt. Men du vet, kinesiskt kanske? Kines? Ja, Kina-mat. Ja. Tänk dig en Kina-buffé. Ja. Alltså där man bara går och bombar i sig såna här friterade fläskfilébollar. Ja, det blir det tar vi. Friterat är bra. Ja, vi kör. Vi har ju kört så här miljövänlig bil nu. Ja, då kan vi bomba i oss lite friterat. Hej då! Hej!